allihopa! Idag så tänkte jag göra en tagg och den här taggen heter Happy New Year Tag. Och jag blev taggad av Josefin Olsson, så hennes kanal kommer stå i beskrivningen. Men ja, jag tycker vi kan köra igång direkt. Första frågan är, hur har ditt 2014 varit? Mitt 2014 har varit väldigt bra. Jag är en ganska typ glad person i allmänhet, så att det har inte varit några grejer som har varit så här jättedåliga. Och sen så har det varit väldigt roliga saker som har hänt. Den här sommaren var väldigt rolig och ja, allting. Så att jag tycker 2014 har varit ett väldigt bra år. Bästa boken du läste i år, det måste nog vara The Fault in Our Stars. För att jag läser inte så många böcker, men jag läste den och den var verkligen hur bra som helst. Så att det är, jo, och alla så här Divergent-böckerna. De har varit väldigt bra också. Fråga 3. Bästa filmen du såg i år? Det hör nog ihop med förra frågan. Så jag skulle säga att den bästa filmen jag har sett i år är The Fault in Our Stars och Divergent. De har varit superbra och ja, jag tycker de filmerna har varit bäst i år. Fråga 4. Gjorde du något under 2014 som du aldrig har gjort förut? Jag skaffade en YouTube-kanal. Det hade jag inte innan. Jag har börjat gymnasiet, vilket är väldigt stort. Och jag skaffade moppekörkort och moppe. Fråga 5. Hur firade du din födelsedag? Jag fyller ju år dagen innan vi börjar skolan. 7 januari, det gör jag alltid. Eller, det är klart jag gör det. Men jag fyller alltid år innan skolan har börjat. Så att jag var ledig och då kom mina bästa kompisar och överraskade mig med tårta och ballonger och allting hemma hos mig. Och så hade vi det jättemysigt. Och sen på kvällen så gick jag ut och åt på restaurang med min familj och öppnade paket och sånt där. Så det var en väldigt bra födelsedag och jag fyllde 15 då. Fråga 6. Reste du någonstans? I såna fall var. Jag har varit i London, Cannes som ligger i Paris och Fuengirola i Spanien. Och Danmark. Men mer än så tror jag inte jag har varit i år. Fråga 7. Vilka låtar kommer påminna dig om 2014? Om man ska säga lite i ordning för året så har det varit Younger med Zainab Bosey. Habits eller Stay High med Tove Lo. Wasted av Tiesto. Problem med Ariana Grande. Din soldat med Albin typ. Shower med Becky G. Cheerleader med Omi. Och Samsara som jag inte vet vem som har gjort den. Men den har jag lyssnat på mycket nu i slutet. Topp 3 mest använda och älskade sminkprodukter under året. Nu är jag på mitt landställe så att jag har inte med mig alla mina sminkprodukter. Men jag tog såklart med mig 3 av dem som jag tycker om mest. Och det är då först den här paletten från Urban Decay. Den heter Naked Flushed och det är en bronzer, highlighter och rouge. Den har jag använt jättemycket varje gång jag rest och ja, bara mycket under året. Sen den här concealern från Collection. Den är verkligen världens bästa concealer så den har jag använt väldigt mycket och tycker om jättemycket. Och sen så Benefit The Real Mascaran. Den här har jag haft i typ 1,5 år eller jag har köpt nya flaskor. Eller vad säger. Men den har verkligen varit den mascaran jag alltid kommer tillbaka till för att den är så himla bra. Fråga 9. Något speciellt du ska göra under 2015? Jag ska åka till Val Thorens med mina kompisar och åka skidor. Det ska bli jätteroligt. Jag kanske ska flytta till Paris med min kompis och plugga där i 2:an, vilket är början 2015. Så det är inte bestämt än. Jag har inte liksom ansökt än, men jag ska göra det nu. Eller nu under lovet. Så vi får se hur det blir med det. Sista frågan är, vilka taggar du? Och jag har skrivit ner några taggar här. Jag taggar Anna Olander, Anne Dillström, Angelina Berge och Vilmas Beauty. Och sen så taggar jag såklart alla som kollar på den här videon. Ni får jättegärna göra den här
taggen och kommentera så jag kan gå in och kolla på era videos. Och sen så får ni supergärna kommentera på de personerna jag taggade på deras videos, att jag har taggat dem så att de kan göra den här videon. Sen så får ni... Just det, och sen så tänkte jag bara fråga, jag fyller ju år om en vecka, lite mer. Nej, ja, jag fyller ju år om en vecka, som jag sa i början av videon, att jag fyller 7 januari. Och jag har ju precis gjort en mina julklappar, men då undrar jag om ni vill ha en mina födelsedagspresenter, för då kan jag göra det, men det är frågan om ni vill se det. Så kommentera gärna om ni vill se det, eller tumma upp den här videon, så att jag vet. Annars får ni ha en superbra dag och ett jättebra nyår, så hörs vi i nästa video. Puss!